Då gratulerar vi till segern. Tack så jättemycket. Det var allt en snabb en. Ja, han var väldigt bra idag. Han har ju galopperat lite så jag tänkte jag skulle köra på säkerhet. Men han ville springa fort. Känns det på upploppet? Det var ganska tätt ett tag. Ja, jag var lite orolig. Dels så började han bli lite trött så han hackade lite traven. Och eftersom han har galopperat så vågar jag inte chansa. Men han var ärlig och bet ifrån så att, det kändes ändå bra. Stark och bra seger och du avslutar den här årgängstraven med mängder med omstarter, men det var en god seger. Ja, det var väldigt skönt att man fick stanna kvar så länge. Det var ju lite tråkigt, men det var det värt. Grattis. Tack så jättemycket.